Vi får se hur de tar det här. Livet kan inte vara roligt varje dag. Alltid lika spännande med såna gamla banvallar. Här gick den järnväg en gång i tiden. Det är ju kanon. Brukar ni säga det? Det är kanon. Det är bra att säga om man inte kan uttrycka sina känslor riktigt. Kan man säga det är kanon? Det ska det inte alls handla om idag. Jag är ju genuint intresserad av allt som smäller. Och om man är där, vart ska man åka då? Jo, till Finspång förstås. För Finspång var Sveriges ledande kanonbruk under många hundra år. På den här järnvägen körde man upp kanonerna i skogen för att provskjuta dem. Så det här stället heter Spränggropen om man tittar på en gammal karta. På det fundamentet ställer man upp kanonerna och provsköt dem en gång. 1870 flyttar man inifrån Finspång upp hit och stora tunga kanoner. Så man körde upp dem på den här järnvägen och provsköt dem här. Jag tittar där, det är till och med som tendenser till skotthål i den här skylten. Han håller på med sina ollonpistoler från här i Finspång alltså. Nu är det skjuter på skylten här. Skjuter på skylten med ollonpistolerna gör de det. Alltså då inte. Slutar aldrig förvånas här i Finspång. Oj, nu håller jag på att riva skylten också. Fundament för provskjutning. Det finns ett skyddsvärn också. Som banvallen ner till Finspång. Så se om vi hittar det här skyddsvärnet. Det ska vara precis här borta. Lite svårt att avgöra om det här var skyddsvärnet. Det här måste vara skyddsvärnet som jag står inne i. Här sprang man och gömde sig när man hade fjuttat på kanonerna va. Om något gick snett tog man skydd där. Har de här borta har de ju förstås någonting som de alltid brukar ha i Finspång. Något som avviker från det normala. En mystisk låda som har fastnat under ett träd. Det ser ut som de har skjutit på den här lådan också. Ja. Nu har jag lyckats juckla loss den här lådan. Och ett kassaskåp alltså. Någon som har alltså snott ett kassaskåp någonstans där i Finspång. Släppa upp till skogen här. Håll på med kofot på baksidan och grejer. Ja, man slutar aldrig förvånas om man åker till Finspång alltså. Det här är kofotens hemförlovade land alltså. Ja, kassaskåp ut i skogen alltså. Släppa ut alltså. Hugg med sig, vet jag. Ja, det är så kriminellt så att det... Ja, jag har inte ord för det alltså. Gå och sno ett kassaskåp, släppa ut det till skogen och sen inte få upp det. Vilka amatörer. Det här har jag haft uppe på 5 minuter alltså. Nej, nu måste vi fortsätta. Det finns. Det här var ju skyddsvärnet. Här sprang man och gömde sig. Man hade fyrat på kanonen där borta. Men vi får se om vi hittar något mer. Det här var ju tillräckligt bra för att åka hem och sova gott en natt till. Finspång. Finspång, ja. Finspång. Finspång. Finspång, ja. Gilla gamla mossiga sportbäggar. Ja, då ska man åka till Finspång. Och nästan börja mögla. Ja, man börjar mögla också. Ja, gillar man sånt, då har man kommit rätt alltså. Då har man kommit rätt. Fortsätter längs den här asfaltsvägen. Alltid hittar man något. Jaha, det kunde jag ge mig på. Jag kände inte till att de hade McDonald's i Finspång en gång. Men det var de väl någonstans. Det ligger där nere någonstans. Hemligt ställe och sådär. Svart McDonalds. Hittar man slänger skit omkring sig här. Strör skit omkring sig här i Finns. Vad är det här då? Titta, jag har en systembolagspåse. Systembolag har de i alla fall, det vet jag. Det utnyttjar de flitigt alltså. Dricker och så slänger de påsarna, vet du, när det har tagits ut. Grovsopornas hemförlovade land. Det är bara en strör skit. Systembolagspåsar. Precis fullt. Precis fullt av systembolagspåsar. Ligga här, de får ha skiten, ligga om de vill. De vill ha, de trivs med det. De trivs med att slänga skiten. Då får de ha det, jag skiter i det. Ja, dikerna är plopp fulla med skit här. Hitta en plopp. Någon som har gått och ätit plopp här. Jag ska orientera mig lite. Sjön heter Bleke. Här låg det en gång i tiden en gammal pumpstation. Ser bara rester av en gammal grund där. Precis fullt av granar. Men det som är bra med Finspång, det finns alltid andra saker man kan leta efter vart man än kommer. Och man behöver inte se sig omkring länge för att hitta något. Det kunde jag ge mig på vad vi här nere. Ja, de gömt under granarna här, måste jag ta upp och titta. Tumsnutarna är nog bulgarisk sån här, ja, sån här kärleks, avancerad kärleksfilm är det, va? Tumsnutarna. Det är lite grann en märklig känsla att stå med en gammal DVD-film här inne, bland granarna här inne. Den där pumpstationen. Ja, det är någon som har gått och slängt ifrån sig filmerna här. Försökt att gömma dem här. Bodyspray också. Titta på DVD. Sitta och spraya som en bodyspray. Det har jag höll på med i Finspång förr i tiden alltså. Ja,
Ja, det är kulturhistoria. Det här är Finspångs kulturhistoria. Ja, var upprutt. Det gäller rutten bälg. Ja, det är någon väskor som man hänger på så stoppar hammaren i. Ja, de vet när de skulle göra inbrott som här. Bälten fullt med verktyg, vet du. Kofotar, alla storlekar, Volvo, järn och skit går runt och bryter. Kassaskåp och allt utanför mig. Ja, nu börjar det gå för långt. Nu börjar det gå för långt. Vad är det här? En systembolagspåse till förstås. Jag kommer inte hålla. Det håller inte längre än det här. Strö sån här omkring sig. Ja, systembolaget måste ju gå bra här i Finspång. Smirnoff! Smirnoff står de och plimplar här. Påsar fulla med Smirnoff. Någon som har varit i Norrköping och släpar påsar ända från Norrköping. Slänger i diken här. Hajade till först när jag fick se. Jag tror det var ett vildsvin som låg här och sovit. En gammal matta har de kastat ut där. Och det strör mattor omkring sig också. Det var ju något nytt alltså. Det är matta. Det är matta. Det är inget vildsvin. Det är matta. Man smyger in i skogen, då kan man få en uppfattning om vad det här finns på mig. För det är palmall, palmall alltså. Ja, palmall hittar man överallt. Vimlar av gamla palmallaskar, jag skiter i palmallaskar. Det här var spännande, här kan man få en liten uppfattning om vad de här håller på med. Finns man går in bland granarna, vet du. Svårt att se vad det här har varit, någon har bärgt i sig någonting, vet du. Fått en fylla och gått ner med kofoten i Finspång. Bryter loss, bryter upp, bryter sönder allting. Ställ. Och en McDonalds-mugg till också. Ja, precis fullt med allting. Måste fan gå runt här. Det går ju inte. Måste gå till botten med det här. Gammal chipspåse. Vad gör man när man äter upp chips? Jo, man slänger chipspåsen i skogen naturligtvis. Titta, 40% mindre fett och god smak. Ja, det här är, vet du, kanonbra. Kanongott alltså. Spännande gå runt i Finspång. Upptäcka de här gamla kulturmiljöerna alltså. Vilken liten fin bäcksravin här. Det är riktigt naturskönt här. Titta bara. Jaha. Palmar, röker de bara palmaller i Finspång? Det är ju överallt. Det är ju överallt. Det är fullt med palmallaskar. Nog med det. Ser något där nere. Det här vet du. Däck på färg hittar jag också. Jag har legat här i 50 år. Ligger väl bra här nere. Däck på färg. Motorolja också, syntetisk också, däck och olja. Ja, grejer alltså, rena fyndhörnan här nere alltså. Bromsvätska är någon som har kastat ner här, ja, det måste man göra. Måste man kasta ner bromsvätska här i Bäcksravinen. Får de gå upp här, då får de gå upp här. Där får de gå upp här, kan inte jag ta upp bromsvätska. Kan inte gå upp där, inte gå samla upp all skit om stöd omkring sig. Nu blir det kanon, nu blir pricken över i här. Titt vad jag hittar, den kunde jag ge mig på. Du kan säga det, den kunde jag ge mig på. Det här var väl föga förvånande. Red Bull alltså, det också. Håller de på med det finns de också. Red Bull vet du. Det också vet du. Kan det bli värre? Kan det bli värre? Nu kan jag inte hitta något som slår där vet du. Det är toppen. Det är kanon alltså. Livet kan inte vara roligt varje dag.